också till. Då har vi fått in 8-årige Balotär PS. Balotär PS. Han, det här är en hingst som är efter Baluderoe. Alltså Balu B-sonen Baluderoe som har varit verksam hos Paul Schockemöle i många, många år. Och som jag sa förut har varit en av klipporna i hoppprogrammet där. Han har ju etablerat sig som en toppförärvare i sporten och har massvis med avkommor som går internationellt med mycket, mycket goda resultat. Och det har också gett till att Baloo under de senaste åren varit med bland de topp 10 av rankade avelshingstarna i världen när det gäller att prestera hästar för toppsporten. Här så har man då blandat det med ett mödene där Chaco Blue är morfar till Balotär PS. Chaco Blue som då ligger etta på den där rankinglistan för att han producerar så jättemycket fantastiska hopphästar som vi ju precis pratade om, så det tar vi inte en gång till. Och sen ligger Voltaire längre bak i härstamningen. Han har själv hunnit få ett antal segrar i ungdomsklasser på medelsvår nivå. Han gjorde ett bruksprov i Adelsdorf med 9,5 i betyg för sin inställning, 8,25 för sin ridbarhet, 8 för sin galopp. Och han får nu, han har varit lite sen att komma in i aveln, men får sin första fölårgång här under 2019. Fantastiskt. Jag tror det här är en häst som jag kan använda till laget framöver. Så finns det några spekulanter på läktaren så är det bara att se till att säkra den. Vi kan behålla den.